tillbaka. Nu tänkte vi lansera en helt ny programpunkt här. Programpunkt, det var inte ett lätt ord, en nyhetsmorgon. Som vi tänkte återkomma med jämna mellanrum, som vi kallar Jorden runt med Rolf Porseryd. Precis, och det handlar såklart med den givna diskussionen Rolf Porseryd i huvudrollen själv, vår utrikesnestor. God morgon, Rolf. God morgon. Du, de som tittar på Nyhetsmorgon och TV4 har fått se dig sedan starten i princip i början på 90-talet. Hur länge har du varit utrikeskorrespondent i olika länder? Ja, korrespondent har varit sedan 78. Wow. Och sen har jag varit hemma någon period när jag var på radion i ett par år. Men sen har jag bott, inte hela tiden, i 17 år har jag bott utomlands. Och sen har jag rest väldigt mycket, inte minst på TV4, från starten 1990 och framåt till jag blev första korrespondenten också. Har du koll på hur många länder du har varit i? Inte exakt, men plus 130. Det är det nog i alla fall. Men det är en bit kvar till alla ju. Ja, jo, såklart. Så är det ju verkligen. Du, Rolf, vi har ju tänkt att fördjupa oss i händelser och platser som har stor betydelse för vår samtid i det här inslaget. Och kan du ge exempel på platser vi kommer att besöka? Eller länder vi kommer att konkretisera? Framgent menar du? Ja, ja. Ja, jag tänker mig någonting som är oerhört spännande. Det är vad har hänt med länderna kring arabiska våren till exempel? Hur går det med den? Är otroligt viktigt. Sen får vi se med Brexit, England och Europa som också står i skärningspunkten med vad ska hända med Europa? Kommer det att hålla ihop? Det är exempel på platser som vi bör ta upp på det eller andra sättet. Men vi inleder någon annanstans. Var kommer vi att börja? Ja, vi ska börja i det landet som jag var tidigt ute i som är oerhört viktigt för världen och är på väg att bli världens viktigaste skulle jag vilja säga och mäktigaste nation, nämligen Kina, Folkrepubliken Kina i öster. Efter flera års inbördeskrig segrade kommunisterna under ledning av Mao Zedong. 1949 utropades Folkrepubliken Kina och landet började stöpas om efter socialistisk modell. Politiken fick ibland katastrofala konsekvenser. 1950-talets försök att snabbt industrialisera landet ledde till att miljoner kineser dog av svält. Under kulturrevolutionen utsattes oliktänkande och högutbildade för klappjakt och svåra trakasserier. Efter Maos död 1976 drev Deng Xiaoping igenom marknadsekonomiska reformer som blev startskottet för en rekordsnabb utveckling. 1989 riktades världens ögon mot Himmelska fridens torg i Peking då studenter massdemonstrerade och krävde mer frihet. Protesterna slogs ned, flera tusen dödades och sedan dess har det politiska klimatet hårdnat. Ja, ni ser själva, det har hänt en hel del där. Rolf, när var du i Kina första gången? Jag kom dit 1981 första gången och då kan jag säga att det var till Peking. Och det var en stad, en miljonstad, där det knappt fanns bilar. Det var Mao-dräkter, människor som cyklade. Det var en helt annan situation, totalt förändrad, med låga hus nästan enbart. Och det här är inte så många år sedan. Och till exempel på den tiden, så det fanns ett hotell tidigt som man kunde bo på, alltså ett västländskt inriktat hotell. Jag åkte taxi, hade varit gjort något jobb och kom tillbaka till hotellet i en taxi, de få taxi som fanns. Hade glömt plånboken och tre timmar senare så kom taxichauffören tillbaka till hotellet och lämnade över den. Så att så var det då. Det var väldigt, väldigt oskuldsfullt på ett sätt mot oss västlänningar. Det var nytt, det var öppet. Sen har det gått i raketfart verkligen. Ja, men hur skulle du beskriva utvecklingen som landet genomgått? Ja, när, som vi hörde i inslaget här, när Deng Xiaoping efter Mao kom till makten och sa att vi ska genomföra ett ekonomiskt reformprogram. Det spelar ingen roll om katten är vit eller röd, bara han fångar möss. Vi ska framåt, vi ska vinna de segrar vi behöver göra. Och då trodde väl många på att det här är någonting som kommer att verkligen betyda någonting stort. Och också politiskt, en politisk öppning. Det ekonomiska reformprogrammet stormade ju fram med ett tillväxttal som var enorma. Sen kom vi fram till 89. Innan det här hände på Himmelska fridens torg, då var jag i Peking och hade gjort några reportage. Då hade dåvarande partisekreteraren Hu Yaobang just avlidit. Och det var hundratusentals studenter som tyckte väldigt mycket om honom. Han var ganska liberal i sitt sätt att vara. Man tänkte, nu kommer en förändring. Vi vill ha någonting nytt. Och han fick stöd av dåvarande premiärministern Zhao Ziyang,
som också var en öppen, västländskt orienterad person, då hoppades man mycket på att någonting skulle hända. Protesterna på Himmelska fridens torg, det pågick i veckor, 5-6 veckor innan militären slog till och slog ner. Och sen dess, kan man säga, har det varit oerhört svårt. Och sedan har det blivit besvärligare och besvärligare, även om ekonomin har fullständigt överträffat allt annat i världen, och många tittar med stora ögon mot Folkrepubliken Kina, hur de har lyckats samtidigt som man har en hård för kommunistisk diktatur vid rodret. Ja, precis, för hur ser den förändringen ut egentligen, Rolf? Alltså från då kommunism till kapitalism, men ändå på något sätt under någon slags paraplykommunism ändå. Ja. Men hur ser förändringen ut där? Ja, alla var ju övertygade om då under mina år på, sedan jag var mer permanent i Hongkong och reste mycket på Kina på slutet 84-89, att det här kommer att så att säga implodera med en kapitalism, framförallt i kustområdet, och en hård för kommunism i statsapparaten i Peking. Det kommer inte gå. Det sa alla lärda där, alla analytiker, experter och kommentatorer. Men det fortsatte ju att det visade sig att det här på något vis höll ihop. Och det besvärliga kanske för vår västländska demokrati har blivit att man kan ha en kommunistisk diktatur men också bli väldigt ekonomiskt framgångsrik. Den dåvarande guvernören i Hongkong i kronkolonin innan den lämnades tillbaka till Kina, Chris Patten, som var en framgångsrik Tory-politiker också, sa att det här är djupt oroande. Det sa han för 20 år sedan, att ett land som Kina med en stenhård ledning i enpartistat är så lyckosamma i ekonomin. Detta kan bli till exempel för många andra länder, sa han då. Och det är lite grann det är på väg att bli nu. Mm. Folk riktar sina blickar mot Kina som kan bete sig hur de vill. Men de har ju lyft miljontals och åter miljontals människor upp ur fattigdom. Det är ett land som har en tillväxt som är osannolik nästan, och där fattigdomen inte är borta givetvis, men den har blivit så mycket mindre än det var då när reformprogrammet infördes 78. Mm. Mm. Världen förhåller sig ju alltid till Kina. Alltså, kan du berätta varför är påverkan så stor? Så att säga? Dels att man öppnar sig, det är 1 miljard människor, en enorm marknad. Så det har ju pågått hela tiden med kampen att få in en fot där för att göra affärer med dem. Många har varit framgångsrika och lyckas. Men det har inneburit att man på något vis har inte talat om de viktiga frågorna som vi ofta tycker är viktiga, som mänskliga rättigheter, att man får en demokratisk öppning och utveckling i länderna. Det har varken Sverige eller något annat land i någon större omfattning brytt sig om. Man har accepterat eller vänt de frågorna ryggen för att få vara med och dela på den stora växande kakan, ekonomiska kakan som Kina utgör. Och det är ju lite grann av problemet, och det här kvarstår ju än idag, som ni vet, på en rad olika sätt hur Kina kan bete sig utan att någon riktigt sätter ner foten och tar det där på stort allvar, vilket vi borde göra mycket mer. Mm. Men en som försöker sätta ner foten, kanske inte på det området, men det är ju Donald Trump då, vad det gäller ekonomin då. Vi står ju på randen till ett handelskrig kanske i världen, och framförallt mellan USA och Kina. Men alltså, är du förvånad över att den här businessmannen Trump, som nu är president då, tar det här klivet? För det är en ganska tuff match. Ja, det gör det verkligen. Ja. Men han spelar ju högt och spelar stentufft, och hittar de inte fram här nu senare i veckan när G20-länderna ska träffas, så då vet man inte hur det kommer att gå. Då kommer det införas nya tullar för mång miljardbelopp. Mm. Och då kommer aktiemarknaden och ekonomin över världen skaka. Vem som går ut segrande ur det här, det är ju förstås omöjligt att säga. Men han vågar utmana, det gör han ju hela tiden, Donald Trump. Samtidigt som han talar om presidenten som sin gode vän och vi förstår varandra. Men det kanske är den där strongman mentaliteten som Donald Trump själv har. Vi har den i Kina, vi har den i Ryssland, och vi har den på ett sätt också med i USA i Donald Trump. Han har den typen av förebilder som ledare, och han inte heller säger ju sällan någonting om mänskliga rättigheter i världen, nej, den amerikanske presidenten. Och det är någonting tacksamt för Kina som i också med USA drar sig lite grann tillbaka från den internationella scenen. Då tar Kina steget fram och skapa nya bilaterala avtal med världen och är med på klimatfrågor och annat som gör att de blir ännu starkare än de har varit tidigare. Mm.
Slutligen, Rolf, hur skulle du beskriva Sveriges och Kinas relation? I höstas var det ju stökigt, får man säga. Ja, det har varit med tanke på att vi har den alltjämt en svensk förläggare, svensk-kinesisk förläggare som sitter inspärrad, som man inte gör någonting åt på allvar. Mm. Nu har protesterna ökat en del, och sedan får vi inte glömma när det gäller, det är inte Sverige för sig, va? Men vi får se hur det går med Guy Minhai, om han kommer att släppas. Det är en del som talar för att han kanske kommer att släppas. Mm. Men Kinas övergrepp mot minoritetsbefolkningen uppe i Xinjiang, det är ju helt enormt, och omvärlden reagerar inte. Hundratusentals människor som sitter i interneringsläger och inte får använda sitt språk och sin kultur. Det är någonting som är skämmigt för den västerländska synen på att det får fortgå. Tack Rolf för den här premiären och för att vi fick fördjupa oss lite mer med din hjälp i Kina. Och vi hoppas och tror att du snart är tillbaka igen, och då tar vi ett nytt grepp på en annan region i världen. Ja, det gör vi.